Det är bara att dra ut, ska vi gå ner så stan? Det går fan snabbare. Hur lång tid tar det? Hur lång tid tar det? Har du ringt polisen eller? Typ 10 minuter. Jag ring polisen. Har du ringt polisen? Klockrent. Kom igår. Nej, vi ska fan filma det här. Vi har också... Han gör det som har kört på. Han har inte kört på. Det är odörigt av vilken trafikolycka. Ja, det har jag full behörighet för körkort. Jag har inte körkort. Det har jag gjort nu. Det var det värsta jag kunde gjort. Nu var det inte köra på. Nu står vi en buss på plats. Ja. Och jag fick inte komma på. Ja, men du körde ju. När han körde slog. Ja, här är du fan. Ja, men ska vi hjälpa dig på bussen? Nej. Om du vill inte på och du vill inte flytta dig. Vad har vi för alternativ då? Ja, men om vi inte hjälper dig på och inte flytta dig. Vad fan ska vi göra då? Men vad är det du hämtar? Vi vill iväg. Vi vill ju göra med. Ja, här. Alltså, vad? Okej, ska jag prata med dig nu? Ja. Sitter där och pekar och skriver på. Passa dig in där, skjut! Om du kockar med. Ofta händer det nyheter. Lägga ner sitt liv. Ja, kan vi inte bara glömma det? Men jag ska bara vara med dig, men vi kan glömma det. Vänta. Gör det. Men där ska du börja. Aldrig mer. Körde på min hjul. Jag var 12 för 10 år sedan. Ska du bete dig som jag var för 10 år sedan? Du tycker att jag är ung. Och så ska du bete dig värre. Ska ni med bussen? Ska ni med bussen? Ta! Ja, vi åker med. Valle, kom in! Nu åker vi! Ja, men det spelar ingen roll. Nej, vänta. Nej, det är inte.